Ja, här sitter jag då. Vattnet gick då i morse 4:15. Så nu är det dags för den här utskjutningen. Men nej, ja. Än så länge är det cool, lugnt. Inga värkar. Inga konstigheter. Det är lite roligt att jag packade min BB-väska sent igår kväll. Och så gick vattnet idag. 4:15. Och det är ju en väldans tur att vattnet inte gick på bussen eller på byn. För här har man ju inte hållit sig hemma och tagit det lugnt. Utan jag har ju varit på haft massa ärenden och grejer som jag skulle köpa in och fixa och dona med. Sen har jag inte riktigt trivts i min nya lägenhet heller. Så då har jag ändå liksom varit ute och gått. Tagit bussen och man har varit ute och gått och nej. Träffat sina vänner och sånt eftersom man har ju varit borta från ön ett halvår. Det här är inte urin. Det här är äppeljuice. Men det ser ut som urin. Men jag fick inget glas. Så jag gick in på toaletten och tog en sån här som man brukar lämna. Och de är ju givetvis rena. Nej, så jag har fått ett jättefint rum här med havsutsikt. Slänga en flukt på. Så. Och här är den här helikopterplattan som de landar på då. Ja, då har ju personalen varit här inne och kört upp ett finger. Och känt att jag är lite öppen då. Känner på hans huvud. Så. Och ja, allt fostervatten har ju i princip runnit ut. Och de tycker det är lite konstigt att jag inte har några värkar. Men det förvånar mig att jag är en sån lustig figur som har haft värkar och sammandragningar i flera dagar. Men lite smärta, det är väl ingen fara. Här har man liksom flängt omkring på stan och fixat en jävla massa och gått och gått och gått och gått. Fy satan vad jag har gått de senaste dagarna. Precis som innan liksom. Vart ut och rört mig jättemycket. Och går kväll. Då packade jag liksom upp en massa jävla grejer. Och bar i trappan. Och till och med katten så åt mig. Så får du faktiskt ta och lugna ner lite. Ja, lugn. Nej, det rimmar inte riktigt. Och vad gör man då när man kommer till ett så här sjukt hus? Ja, man äter. Det är ju mat man får här. För att liksom få lite energi. Så nu går jag omkring här lite för de tycker det är lite konstigt att jag inte har några värkar. Men när jag tänker efter, det har ju spänt och varit ömt och gjort lite ont. Kanske har jag verkar i flera dagar. Jag har haft så ont i mitt liv så den här till exempel svimmade jag när jag gjorde. För han låg så på sidan. Jag låg på sidan. Så då. Och då låg han tryckt ut huden. Till slut så var jag borta. Och han blev så här orolig bara. Ja, men du måste säga till när du behöver en paus. Du säger ju aldrig till att du behöver någon paus. Du bara fortsätter och fortsätter. Jag bara ja. För det börjar ondare om jag ska ta en paus i tatueringen. Och sen ska jag komma in. Och så är det uppsvullet och ömt. Och så ska du börja med din jävla nål igen. Nej. Då sa han, nu är det så här att. Till och med sådana här stora. Bom, bom. HA-killa. Ta paus. Så nu bestämmer jag Lina att du ska ha en paus. Ja, när jag tänker efter och känner efter så har jag haft jätteont i ryggen och jätteont i magen och det har spänt jättemycket här. Men det hindrar inte mig från att gå ut i naturen när det är liksom maj månad och allting bara puff, blossar upp.
Det är klart att jag måste få göra det. Och nej, jag har inte ADHD. Man skulle kunna tro det kanske. Men, nej, så att det... Nu ser jag här. De säger att de ska eventuellt ska sätta igång mig. Vad nu det betyder. Sätta igång. Sätta igång verkarna. Ikväll blir det, eller imorgon bitti. Men allting ser bra ut, säger de. Med hjärtljud och han rör sig. Och... Ja. Det var väl liksom lite allt för mig nu, för tillfället. Nästa videoklipp kanske ligger och skrika. Eller så blir det ingenting förrän jag är färdig, för jag skriker för mycket. Vi får se. Bye bye. Ja, det går ju bra då. Alltså, det var ju ett rent helvete innan jag fick epiduralen, som är ryggmärgsbedövning, och den här. Och de ville inte gå in och känna på mig för ofta, eftersom allt vattnet hade gått. Så då, när de väl kände på mig, då hade jag öppnat med 8 cm. Och nu var det, vad sa hon, 10? Så det här går jättebra, yes, Box Alabama. Hallå. Det här är ju då det man kallar för lustgas. Ja, för det första frågan om jag bara vill ha syrgas, jag får lätta syre, då sa nej, så här då. Och sen sa hon att sista var som 30 minuterna. Hon sa ingen tid, sista tiden. Nej, hon sa inte ens tid, men sista tiden innan barnet ploppar ut. Kommer vi stänga av den här, Lini? Så att du är liksom med. Och då tänker jag så här, då kommer det göra förbaskat ont. Ja, det kommer det göra då. Blir smaka lite? Mm. Nej. Jag stänger inte av den här vad jag ville. Och stänga av det 5 sekunder innan den kommer ut då, för man, då försvinner ju ändå effekten direkt. Jag skulle ta några Ahlgrens bilar. Ja, nu kommer verkligen att vara tätt nu. Vad sa du? Ja, nu verkar verkligen att vara täta. Nu är de täta. Nu är det jobbigt. Nu gör det ont. För nu är han snart ute. Det är du. Vad sa han? 2 centimeter in. Ligger han. Mm. Ja, det är någon snutbil. Okej. Vi är inte på polisstationen, vi är på sjukhuset. Känna igen. Eller du. Mm. Jag känner. Ja. Så. Nu har han kommit ut och nu har vi då bytt namn på han. Ossi ska han få heta. Ja. Mm.
Stolta föräldrar är vi. Ja. Bra, lite fint. Och så får vi säga då att det var ju soluppgång när vi var klara och kom in här i rummet med han. När vi kom in här. Så var det en jättefin morgon. Och så ska vi säga, när började allting, Mattis, och när slutade? Ja, det började på, var det fredagen? Mm, 4:15 gick vattnet. Mm. Var det på fredagen då? Var det inte på torsdag? Det var torsdagen, det var på fem gick vattnet. Ja, just det, så var det. Och sen på lördag, 2:07 var han ute. Mm. Lördag morgon. Ja, så han är född i tvillingarnas tecken. Mm. Ja. Oj, ja. Och så vägde han 2,87. 2885 gram. Mm, du har koll på det. Mm. Och 50 centimeter lång. Mm. Mm. Och så har vi fått moderkakan. Man kan gräva ner i sin trädgård och plantera någonting. Vi vet inte hur vi ska plantera en. Mm. Vi funderar på ett mullbärsträd. Mm. Mullbär, det är såna här stora jävla hallon kan man säga som växer i träd. Skitgott. Ovanligt, väldigt ovanligt. Mm. Mm. Ja. Han är ganska lugn bebis, han skriker inte så mycket. Han gör lite ljud ifrån sig. Mm. Fast jag skrek inte heller så mycket när jag var liten, och du är ju rätt lugn. Mm. Han blir nog en duktig bebis, tror jag. Ja. Och 2 meter lång som pappa. Du är nästan 2 meter lång. Mm. Mm. Nästan. Nästan. Mm. Ja. Jag vinkar hej då. Så ja. Mm. Ja, hej då. Ja, nu har vi då bestämt namn och allting. Det blir Ossi Rambo Hedenberg. Ja. Han är så liten och så himla gullig. Och ja, snart så vill du ha mobiltelefon och att man swishar dig pengar. Gäller att njuta när de är såna här pluttesmå. Ja, för det är ni inte så länge. Mm. Han har precis fått mat här. Kurrade lite i magen. Fick ju lite mat. Ja, vet du, vill du ha mobiltelefon och sådana här grejer, så har du en skitbra pappa som du säkert kan gå och fjäska lite för med dina gulliga små ögon. Och det här miniatyrutseendet liksom, som de har ändå relativt länge. Jag menar, vuxen, det kommer du inte vara förrän du är 25. Jag vet inte.
precis. Mm. Så. Ja, nej, man har ju blivit helt knäpp liksom. Blödig och bara, åh, lille killen. Ja. Ja. Oj, jäsp. Oj, oj, oj. Ja. Jag har badat idag. Jag vet inte vad som har flugit i mig. Jag är så här, jag kan inte sluta titta på han och gråter och håller på och bara, åh, ja, med små fötterna. Du har fått pappas tår. Grekfötter. Ja. Pappa står. Jag vet inte vad han har fått riktigt av mig än. Men det kanske är lite lättare att se sen. Jag tror han är en rätt så fin mix mellan oss båda två faktiskt. Ja, men pappas långa fingrar har jag fått. För mamma har korta fingrar. Han har ju mer. Lite längre fingrar. Oj, vad trött du är. Ja, de säger att man ser ju ganska trött ut. Och jag ska säga så här. Alltså, jag känner faktiskt inte av den här tröttheten så mycket. Jag är så van vid att vara trött. Ja, du är jättetrött du. Men det är för att du har ätit här på båda tuttarna. Och det gör jätteont. Men det var ingenting mot förlossningen. Jag är på att äta mig genom väggen liksom. När verkarna kom. Själva utdrivningsprocessen när man väl hade fått ryggmärgsbedövning och lustgas och där var ju jobbigt. Jag spydde, men för att man tryckte på så mycket, men det gjorde ju inte lika ont. Nej, men de var ju väldigt duktiga här i Visby lasarett, alltså. Jättebra. Ja. Tur att du inte var en sån här 8 kilos bebis. För jag har läst att den största bebis som har blivit född på naturlig väg får man säga då. Vägde väl ungefär 8 kilo tror jag. 7 eller 8 kilo. Han såg grotesk ut på bilden liksom. Han såg ut som så här minst ett halvår gammal liksom. Han var inte alls så liten och gullig som min lilla bebis är. Hon är ju supergullig liksom. Ja. Men man kan ju inte sluta och hålla på och lukta på han och hålla på och bara. Släpper man ju inte han för en sekund liksom, kommer aldrig göra. Nej. Ska vi säga hej då då? Mm. Hej då. Vill ni skåda världens finaste barn så har ni han här nu. Hej. Lite ljust med den lampan. Jag ska dimma ner. Ja, hej. Sen har du ju världens finaste mamma och pappa också. Så att det är inte så konstigt att du blev så gulligt litet barn. Nej. Mm. Ligga där och joldra lite och så. Pang, så sitter vi i en bil och så ska jag lära dig ska vi övningsköra. Mamma lär dig köra bil. Kanske bäst att pappa lär dig köra bil så det blir lite lugnt och sansat. Jo. Precis. Nu är det så att mamma är väldigt duktig på att köra bil. Men hon är väldigt tung på gasen också. Det ska inte du vara. Nej. Kör lugnt och fint i trafiken. Glöm inte bort att det finns något som heter högerregeln. Och jättemycket rikspuckon i trafiken. Lägg det på minnet nu.
Jag vet inte, här på BB verkar de tro att jag är en grottmänniska. Man får så mycket mat. Jag bad om... Ja, jag kan ta en macka, sa. En ostmacka kan jag ta. Fyra stycken där. Minst. Ja, det är fyra eller fem. Jag vet inte fan. Så det... Nej, nu har det börjat bli jobbigt. De har börjat drömma mardröm om den här lilla killen. Att han slår sig och att man gör fel och... Ja, att man beter sig jättelustigt som mamma. Liksom. Nu gör man inte det i verkligheten, tack och lov. Men man blir fan ledsen när man vaknar. Och, ja, nu kan jag tyvärr inte filma han, för han ligger ju här suttar på min tutte. Och det blir ju sånt jävla dramaskri om man skulle råka få med en liten bröstvårta. Skymta någonstans. Så det får man inte. Så vi filmar mackorna här. Ja, mamma äter som en grottmänniska här kommer jag. Mm. Ja, då var det dags att åka hem här då från BB. Så han på sina... Ja, dina första kläder har du på dig här. Så nu är han hungrig här. Ja, du äter på din näve och du... Ja, du tittar efter mig och där var tutten, ja. Så, själv är man ju inte så jätte... Latch och lajbanklädd. Men det här blir bra. Jaha, då är vi redo för hemgång här då. Fixa till oss lite. Han har fått på sig sina första kläder här. Men eftersom jag då packade väskan på kvällen och vattnet gick 4:45 på morgonen. Så fick vi liksom inte med oss socka. Så nu ska vi sno med oss en filt här. Och ja, det är märkligt det där, man kan känna på sig att nu är det dags att packa väskan. Katten satt bredvid mig och la sig till rätta och gullig och gosig. Sen när vattnet gick där 5 på morgonen så var det han som var mest orolig, sprang omkring och skrek för vatten överallt. Allt vattnet gick liksom, allt. Och jag vet inte, jag ställde mig och började diska och grejer, bara det här måste jag ta tag i innan jag drar. Och det här med att packa väskan, liksom, man packar ju, man vet inte vad man ska packa. Så jag har inte packat alls, förutom då kvällen innan vattnet gick här. Märkligt. Jag vet ju en då som packade väskan 2 månader innan hon skulle ha. Och sen när vattnet väl gick, då stod hon och packade om väskan. Konstigt.
har vi babymys här. Eller hur, Rosie? Lite hicka. Ja. Himla gullig. Lik din pappa då. Det är rätt coolt det där, att när barn föds så är de så lik sin pappa. Biologiskt. För de ska kunna känna igen sitt barn. Ja, kände pappa igen dig direkt när du kom ut. Mm. Ja, det gjorde han. Det jag kan se, det är ju att när vi skrattar, mamma har någon bild på både när jag gråter, när jag är liten och jag skrattar, då är vi ganska lika. Och sen att han har också lite ljust runt pupillen. Jag har ju gul rand runt min pupill och han har ju någon ljus rand också. Annars har du ju pappas fingrar, pappas tår. Ja, jag har väl också lite såna här ögon när jag var liten och då hade Mattis också. Så det är svårt att säga. Vi var väldigt lika, jag och Mattis, när vi var små. Men många sätt är väldigt lik han. Ja, vi får hoppas. Du får hans hårkvalitet. Det var ju tjockt och grovt hår. Mm. Är det du där på bilden? Ja. Ja. Lillpytt. Får se när pappa kommer ikväll. Mattis har varit helt otrolig. Han har hjälpt mig 2 nätter i rad här. Och verkligen låtit mig få vila lite, så att han har gått upp och bytt blöja varje gång. Ja, innan amningarna här som har skett med högst 2 timmar. Man kan säga varannan timme. Ja. Jag har precis ätit här nu. Det är bra, det finns mjölkersättning. Man kan pytsa på lite med när mjölken är liksom avtar. För jag kan ha väldigt flöde i brösten och sen kan det bara ta slut. Eller nästa gång så har jag inte det. Eller har jag bara 1 bröst. Så det är mycket kämpande. Ja, vi har kämpat på. Oj, det är oss. Oj, vad vi har kämpat på. Vi gärna sparkar så här. Men orkar jag snart inte hålla den här mobilen så här. Jag får ont i hela handen. Så nu tar vi och säger hej då. For now. För tillfället. Nu har det varit roligt om vi kunde få med en prutt. För när man är så här trött som jag. Alltså fy satan, man skrattar för ingenting. Ja, dina är bra skitar. Alltså, de har skrattat åt hur en sån här liten människa kan släppa sig så. Alltså, det är helt otroligt. Ja, det är
Magiskt. Ja, du är så duktig. Hej då. Så, hallå. Hej. Spännande nu världen. Egentligen skulle du bara vara 7 dagar gammal. Om man tänker när du var beräknad. Men du är 3 veckor idag. Mm. Fluga, ja. Den ska vi smälla igen. Ett trevligt fluga. Ja, alla har sagt att du är så lik din pappa. Men det är bara för att det är så här biologiskt första tiden att man ska vara det. För att då ser ju pappan att han är pappa. Så han inte ska slå ihjäl barnet liksom. Och då kan det ändra sig senare. Men jag tror att du är rätt lik mig till sättet att bli så här frustrerad med tutten och ja. Sådana där grejer. Ja. Hej hej. Ska du inte göra din sån visselmun? Vilka bra skitar du kan släppa. Det låter som det är en vuxen ibland. Man blir fan imponerad. Ja, har du ärvt det efter pappa? Nu var det länge sedan du skett på dig. Det skulle du väl göra snart. Du har ju ätit här och... Det är bra att du har vänt tillbaka dygnet för att du har din vakna tid nu så här på dagen, inte 3 på natten. Ja, nej, precis. Precis. Vi ska ut och gå med din fräcka retrovagn idag som du glider fram så snyggt i. Ja. Ja, du är trött. Ja, det är din mamma också. Ja. Oj, så. Idag kommer inte din pappa. Nej, han kommer nog inte på några dagar nu när han ska jobba som ett svin. Nej men hur? Den där flugan, han smittar iväg. Den ska vi smitta igen. Vi ska smälla ihjäl den. Ja. Och man har vuxit en jäkla massa på en vecka, över 400 gram. Ja, och på 3 veckor 2,5 centimeter på längden.
Nej, en och en halv var det väl. Nej, det kan inte vara 50 när du föddes. Ja, 52 och en halv. 2,5 centimeter har du vuxit på 3 veckor. Och nu börjar dina hormonprickar bli lite... Nu börjar det... Mamma har fått mellan tuttan också såna här prickar. Vi är så fulla av hormoner har varit. Du är så liten, Ossi. Ja, då är jag och Ossi här ute och går i den sköna sommarnaturen. Och... man har god lust att sjunga den här Peps Persson-låten. Oh boy, vilket vackert väder. Nu ska vi se här. Lite knöligt att komma fram, men det, han gillar lite terräng. Och det är ju väldigt härligt att gå på ett sånt här ställe, känner jag. Bara få andas in den här somriga, gröna... atmosfären, och det är ju en fantastisk sommarkväll. Eller vad säger du, Ossi? Han ligger och sover där i sin vagn som bumpar omkring. Han äter väldigt mycket. Ja. Och han är inte ett sånt här barn som vaknar av ljud. Och man kan stöka lite sådär. Han är snarare tvärtom. Släcker man lampan och det ska vara tyst, då vaknar han. Nej, så vi går här och pratar om lite allt möjligt. Liksom filosofera lite över framtiden. Vi har sagt att vi ska ha en husbil och åka omkring med. Nu är inte mamma Linni så duktig på just husbilar. Så vi får se hur det blir med den saken. Visst är den gotländska naturen fantastisk. Nu ser man inte alla vallor. Det är väldigt mycket fina blommor här längre fram. Det är typiskt så här, lite som ett gotländskt vykort. Vallmål hela vägen här och sen är det ett rapsfält, havrefält eller kornfält eller vad det kan vara. Och lille man, han sover här så gott. Han tycker det är så mysigt när det bumpar runt. Jag har berättat för han lite här hur man har levt. Och att nu är mamma klar med det. Nu ska jag lägga all tid på lille man. Det ska bli jätteroligt att se han växa upp. Det är så roligt att det skulle vara så här kul att skaffa sig barn. Det visste inte jag. Var ut och ränna med barnvagnen. Den är ju schysst snygg barnvagn med. Liksom, han får ju en cool mamma. Liksom. Ja. Sen har vi snackat så här. Ja, vad han kanske vill göra sen. Han kanske vill... Ja, fotboll vet jag inte om han kommer vara så intresserad av. Han kanske vill gå hockey eller... badminton kanske. Skridskoklubben. Konståkning. Gör som jag. Jag tänkte börja på cirkusakrobatik. Det är det mormor på med. Det sket sig med bussarna där. Sprack som ett jävla byxarsle. Så att det är 2 timmar uppvärmning och en halvtimme akrobatik. Och då... var det så att då skulle man missa den här halvtimmen om man skulle med sista bussen hem. Så det var ju det hela grejen var liksom. Man ska
skulle. Det här andra promenaden idag, vi har varit uppe på, vi har varit på Röda Korset idag. Och köpt lite kläder faktiskt till mig. För det behövde jag. Sånt här gammalt staket är så fint. Och då valde vi så att gå in där ungefär 10 minuter innan de stängde. Det var rätt så lagom, för då var det ingen där. Man är ju livrädd nu att han ska få corona eller någonting, eftersom de, nu har de ju släppt då på reserestriktionerna. Och vad händer då? Jo, folk väljer ju att inte resa utomlands, utan de väljer ju att resa hit till Gotland då. Så det, nu är ju färgerna sprängfyllda. Så nu lär vi väl få hit skiten här då. Det har ju varit väldigt lugnt på den fronten. Så jag vet inte hur jag ska skydda det här, den här lilla sötnosen. Men vi får helt enkelt skicka hans pappa in i mataffären. För det är ju jag också som behövs skyddas. För de säger att de här små inte direkt får det. Men om jag får det då, som ligger i riskzonen med astma och grejer, då kan ju inte jag ta hand kanske om honom. Det blir ju svårt då kanske. Man är ju rädd att han ska få det i alla fall. Även om de säger att det inte är så vanligt. Kan man gå in här? Ja. Eller? Jo, det kunde man. Nej, så att det... Det är jävla skit att han föds in i corona. Jag fick inte gå på några sådana här föräldrakurser heller. För det är mycket man inte kan om småbarn. Så där tycker jag att jag tar mitt ansvar. Och verkligen lär mig fort. Har jag gjort. Det finns mycket att lära sig om den här. Det är ju en hel... Alltså Matti sa så här. Att ha småbarn, det är väl inte raketforskning. Då sa jag så här. Nu då, när han har kommit. Att... Det är ju faktiskt mer. Det är raketforskning är väl ingenting. Det är väl det här. Det här är väl verkligen mycket att lära sig om. Så det... Och Linne har ju då lyckats att sluta röka. Jag skulle inte vilja ta i han efter jag har tagit din cig. Det spelar ingen roll att man tvättar händerna. Jag har ju givetvis vid sugen någon gång när någon har tänt en cig mitt framför ögonen på mig. Och då har jag faktiskt tagit en cig. Annars har jag såna här jävla plåster. Som jag ber en annan person sätta på mig så att jag får det på fingrarna. Och det funkar faktiskt jävligt bra. Jättebra. Så nu ska vi njuta den här idyllen. Vår sista lilla promenaden på Minix. Hej svejs, säger jag och lilleman här.